Just det, nu kommer jag på det liksom. Fan, ni åkte till Oxelösund och kollade på det här gamla... vad heter det? Under jord där. Just det, 500 fortet som var. Jag var faktiskt... Det var det här 10 år sedan. Det måste vara 10 år sedan. Nej, 10 år sedan kan det inte vara, va? Hur länge sedan var det? På tal om Silent Hill, så vi flyttade ju där i mars. Det är inte en kartong. Tjejens gamla Silent Hill som stringtroser. Köpte du sådana? Ja. Du själv väl lite henne? Båda. That's some dedication. Jag tror att åka helikopter då. Jo, just. Vilket lag är du? Norge. Ja, jag är Norge. Nu är grejen, nu tar vi det här. Kom igen nu, grabbar. Norway, let's take them. Åh, oh, helikopter sköt på mig. Lundvek, han blev skjuta. Helikopter nere. Norway, Norway. Fan, vi ska äga de här flaggorna. Det är som man behöver skydd för. Alla gillar hela som blir nedskjutna, va? Jaha! Är Sarko den raka rackaren? Det var en svensk propenskott som också sköt ner helikopter. Det hjälpte inte. I basen där, i mitten där. Där vi vill sätta grunden. Åh, jävlar! Var det penskott som satt mig där? Där. Jag trycker på C hela tiden, det går inte att repa tankset. Prylen, nu spelar vi till Battlefield 5, nu spelar vi Silent Hill. Du kan liksom inte trycka på C och tro att du återgäldar någonting eller reparerar någonting, utan nu är det... Ja, det nu är det lite gammalt spel vi spelar igen. Spelar ni det där nya fina spelet? Ja, det är det. Alla utom du, men det är ju optional. Ja, du skrev det här om dagen att alla har utom jag, men är det verkligen så? Ja. Har du Battlefield hem? Ja, fan, spelar du det? Det här med alla funkar inte längre, Frylan. Ja, men... Jag skulle ju bara World of Tanks. Ja, jag vet. Det var därför jag frågade. Nej, men man kanske får skaffa sig det här spelet. Nej, det är inte ett spel för dig, tyvärr. Det är sjukt snyggt där. Ja. Nej, han lät ju grafiken riktigt. Han har inte glömt att köpa en ny dator. Ja. Sisu åker bort. Jag är spawnbreakar nu. En CV kommer till vårt flygfält. CV till vårt flygfält. Inte längre. Nej! Gebry! Snyggt, snyggt. Din jävel! Fan, jag trodde jag skulle lyckas med den. Jag trodde jag skulle lyckas med den där raiden. Eller det är det. Jävla Gebry. Egentligen ska man bara gömma sig in i en byggnad och sen överlever man ju. Vad ska vi säga, svenskarna har helikopter uppe eller? Nej. De är inte bra nog för det. Det här har vi inte bra nog för det. Är det en bil eller? Ska jag tro. Vad fan. Men den måste du ha. Snyggt. Det var ju 120, tog du inte den? Vem var det som tog vagnen nu? Det var jag sitter vid här kulsprutan, men är det som kör? Är du som kör, Bossman? Ja. Ja, jag åker med då. Ja. Var det alla helis? Har vi bara en? Kan vi få byta Zelda mot någon annan? Nej. Vänta, det där är nog våra egna, va? De springer där framme vid... Ja, det... Så att det bara skjuter på fel på person. Mot bron! Nej! Jag gav att du skulle förstöra det där. Då satt jag en hel med av och till. Så. Det är sant. Jag spawn-rapar där med din 1920. Nej!
Jävla ämne! Vad fan var han? Jag vet, han fuskar. Ja. Det är så. Men vad? Totem inom. Nu jävlar. Totem, vad gör du? Nu är det en hel uppe som de får skjuta ner någon kant. Totem är på ett killing spree. Han står bara och skjuter på ägna. Nej. Ja, nu funkar inte med. Tack för de andra. Var är stridsvagnarna? Där. Två stycken på brun. Fan vad vanligt att kunna, nu kör det pansvagnar bara. Nej, jävla Gebri fick mig! Gebri är skitbra idag. Ja, han är het, han är het. Han... Nej, jag försöker klippa honom. Ja, jag försöker klippa honom med pompen, men det... Pompen mot stridsvagnar, hur många skott går det för att klippa en vagn? Alla. Allihop. 100. Nej, men 100, men alltså du måste kunna, om, ja, okej. Okay. Nej, du kommer inte kunna pompa den. Nej, det är AT1 som gäller alltså. Yes. Men liksom, men inte många. Nej, men jag menar liksom, jag trodde man kunde pompa ut en vagn om man inte blev skadad, om man kunde fortsätta bara ladda och ladda och ladda. Det går inte alltså. Det går om att skjuta till många gånger, men det är säkert en 100 eller något sådär. Jag kan kolla om mattetabellen, men det är många gånger. Ja, okej. Okay. Ja, det känns som att det hände inte så mycket. Jag drog två stycken på honom. Sen så när jag skulle dra en tredje då. Alltså, men är det stridsvagnen eller CV-vagn? Nej, ja, stridsvagnen. Ja. Okej, okay, nej, det tar jättemycket. Ja, ja, det känns som att deras pansar är lite för hårt. Du är bakom apan nu. Ja, skjut, även med aten. Du skjuter rakt framifrån så tar du, tror jag, 16 för sluten. Om du skjuter rakt i vinklade framsidan, så du ska skjuta bak... Men alltså, bakifrån, hur mycket får du procent får du då? Om du skjuter ett skott rakt bakifrån? Med AT-skott eller? Ja, med AT-skott. 20-25 tror jag. Ja, 25. Alltså, det krävs det alltså 4 skott för att skjuta alltså. Något sånt, ja. Men på CV:n så krävs det bara en bakifrån. Om det är en rak vinkel. Okej. Det är svårt det där, alltså. Det är liksom... Det är tufft att fanga på de där vagnarna. Det är lite det som är charmen med det här spelet. Det är ju inte skitbra. Ja, jo, det är det ju. Absolut, alltså. Det har ju sin charm. Och sin frustration. när man inte lyckas sänka skiten man har på liksom. Men den visst så är det. Nu rycker CV:n här, det kommer gå åt. Snart så. Jag gömmer mig här, ska hålla flaggan bara. Nej, men! Vad står du där med? Vänta nu, var du i tigern nu? Ja! Aj, aj, aj! Jag bara såg liksom, Zeldon died! Jag bara liksom, fan! Jag lämnade den jävla, ta den portly och så där. Var det du som dödade mig då? Ja! Oh, jävlar. Fan, ja. Att du slår sönder den där ledsvåren så tar den. Jag dog så jävla snabbt och så stod det bara Zeldon died, det är inte vem som sköt mig eller någonting. Jag bara tänkte, vad fan var det då? Nej, jag borde ha sagt att du kör ihjäl dig där. Ja. Ja, det är sånt som händer. That's the game of the war. Jimmy, vem är det? Herregud, jag spelar dåligt. Jag måste ju få några kills sen nu så. Ja, ah, men det går ju inte när apan dödar mig hela tiden. Nej, det är lugnt. Apan är ditt lag. Jag vet, ja, det sa jag ju. Det är tungt.
Vi kommer tillbaka. Vi ger aldrig upp. Ska vi ta det så först vi kommer? Ja, det vore ju trevligt. Ja, det vore skitkul. Var ska vi träffas då? Norrköping. Ja, vi får träffa vart alla bor och sådär samt där jag jobbar. Ja! Ja, men det vore skitkul. Kan vi inte göra en sån här grej att vi tar in alla som är intresserade? Och så drar vi en sån här mätpinne så hamnar vi där i den staden som är närmast. Ja, men alltså det vore lite skoj. Det kan ju, ja, det kan bli Övik och det kan bli... Ja, inte kan du infanteriet ska in och rensa den här flaggen med bron. Ja, jag ska göra den. Fan är det CV så här? Vad är det här? Nej, men absolut. Vi skulle kunna ta en meeting i Mjölby. Au, au, au! Eller var som helst. Norrköping är det bra, tror jag. Det är jättebra. Norrköping är väl mitt i ungefär. Ja, Norrköping är bra. Det är en bra stad, alltså. Det är inget problem. Åh! Åh, den granaten. Snyggt. Ah, jag såg det precis. Alltså. Vänta, helikopter 9. Vänta. Regen in. Hur många var vi som mest då? Det var ju bitter ett par till va? 20 borde det ha varit. Ja, det är någonstans var det. Fast det har kommit nya i och för sig också. Ja. Det har kommit och gått lite folk så att det är lite svårt att räkna allting exakt. Totalt 20 då, känns ju bra. Jag saknar Barbarossa faktiskt. Ja. Ja. Han brukar vara den där som dyker upp, alltså den här jag gillar honom! Ja, det är ju en ödmjuk människa som är utan dig, utan dess like. Han är den ödmjukaste tysken jag känner i alla fall. Det är liksom... Han slog in en enda visselpipa faktiskt. Är någon som har träffat han på riktigt? Nej. Välkommen till BB. Jag bjöd in honom till Gotland faktiskt här förra året faktiskt. Mikrofonen mutade den så länge man har. Ja, DB! DB har aldrig pratat. Det Joho, det har han väl. När då? DB har pratat faktiskt. Han var med någon gång här för mig. Han var med många gånger, men han... Vem, ja. Vem har pratat med DB? Ja. Jag är helt övertygad om att jag gjort det någon gång. Åh, det var inte en hon alltså. Nej. Jo. Eller en kanin eller? Kanin var det. Det var en kanin. Det har du rätt om. Fast det kan ju vara en hon även om det är en kanin. Nu vet jag. Ja. Men herregud, vad fan. Jag glömmer att ladda om. Fan, jag måste ju trycka på här. Du kan in med handbojer. Gebre! Ah! Jag fick det, jävlar. Åh, jag fick... Dixade det med alldeles på mig. Nej, men DB har ju varit en klippa i alla SO-tider, alltså han har ju, vi har ju sett att han gjort egna banor ihop och... Alltså det är fy fan, det var, det... Han är en klippa. Eller hon. Eftersom jag aldrig har hört hans röst så vet jag inte om det är en man. Men DB har ju faktiskt pratat med. Vem fan har... Jag är minnen av det, men det kan ju vara fel. Men jag tror det, det, men du... Eller var det? Chips tog ju några år innan jag hörde hans röst. Ja. Ja, men det löste sig. Ja, han gick in och pratade men DB fan. Jo, jag minns nog att han har varit inne och snackat. En gång tror jag har det. Men jag sa det önskedrömmar bara. Ja, jo, det kan ju vara så enkelt. Ni kanske minns någonting som inte har hänt. Absolut. Min dröm så. Ja, vi kanske drömmer om personer i fråga på kvällar och nätter. Men det drömmer bäst då, ja. Men hallå, kan jag få logga in igen nu? Vad hemskt var det att besvärt. Ja, du måste få flaggor, Jesus. Men vi har ganska många.
No, vilken nedtagning. Precis på inflygningen också. Precis, jag såg det. Jag tänkte att vi tar tummen upp och jag kommer på här. Så flög ditt lik och allt ner. It was pretty horrible. Sarko, har du börjat prata svengelska? Börjat. Har du varit utomlands för länge? Ja, Du är välkommen tillbaka. Dagliga språk är inte svenska, så det blir lite skumt. Ja, precis. Men jag tänkte på en sak, när man är borta så här länge, som du har varit ganska borta ganska länge från Sverige, eller hur? Eller har jag fel? Ja, 14 år. Ja, 14 år. När du tänker, eller drömmer, eller tänker... Ja. Tänker du på svenska eller tänker du på ett annat språk? Har du tänkt på det själv? Att du, hur ja, jag jobbade i Danmark och tänkte ja. På engelska. Sverige, jag bor i Sverige som säger livet. Jag tänkte att jag ska tänka på engelska. Nej, men alltså, om man är i ett land väldigt länge och, ja. Och har det språket, börjar man då tänka på det språket? Eller tänker man på svenska och översätter det till det andra språket? Och så jag menar. Precis, det är en bra fråga. Och jag skulle säga i... Nästa fråga. I början, första åren, då kom man på sig själv att oh shit, jag tänker på ett annat språk, för man ofta kommunicerar i drömmar. Så här, nu har det gått så länge, så nu tänker jag inte på det, men det är säkert möjligt att jag fortfarande tänker på engelska. Men i början, då blir det så här, man kommer på sig själv att man tänker på ett annat språk. Ja, du gör det faktiskt, att du ja, tänker just. På det andra språket, liksom. Och så kommer du på, ja, vad fan, jag är svensk, jag kan ju tänka på ett annat språk, eller... Ja, lite så. Nej, liksom. Eller det är oftast det att man vill prata med någon och ska säga någonting och så kanske förbereder man mentalt vad man ska säga. Jag fattar huvudet. Allt är vid ägget. Och liksom blev det så för mig. Att man tänker det man vill säga och så säger man det på språket. Så man slipper översätta det när man är på väg och säger det typ. Ja. Något sånt där. Nej, jag vet. Ja. Tack för det. Tack för det, tack för ja, att du gjorde det där. Ja. Kan du fortsätta bara på dig? Men du sa något. Tänker du verkligen på ett språk då? Det är inte så att du tänker. Nej men alltså. Det är en bra fråga. Jag tänker i hieroglyfer. Men liksom, ja, alltså. Jag känner med att alla barn, de kan inte tänka. Jo men alltså, jag har vuxit upp i Sverige. Och sen när jag ligger och funderar eller någonting så tänker jag väl på svenska. Alltså... Men gör du det? Eller är det bara tankar som du sen är? Ja, jag vet inte riktigt där. Nej, men liksom, jag utgår ju från att det är svenska jag tänker. Tänker inte du på svenska? Jo, men det är klart att jag tänker på svenska. Men, bo i utlandet ett tag. Ja, men apa, tänker jag bara. På barn. Ja, det har vi sagt. Det är ju fel på det. Det är väl klart att man tänker på språk. Nej, men, ja, men... Du har ju dina barn som inte har lärt sig svenska än. Ja, hur tänker du som dina barn? Tänker väl i bilder eller i... Ja, precis. Ja, eller så. Det kanske du också gör. Vilka öl? Nej, det är det. Alltså, du ska höra mig när jag sitter och jobbar. Jag sitter och pratar om tjejer och kommer i ord. Vad går det? Det är ju sjukdom, en annan sak. Ja, på svenska. Nej, men alltså, jag tror ju att liksom att jag tror att om jag skulle bo i USA till exempel då, som exempel då, liksom så här, som är ett engelskspråkigt land. Som gör lite... Lisa? Nej, men jag gör det lite enkelt för mig nu, bara för att det är ett språk som jag kan. Någorlunda högre. Ja, det är för knappt. Lisa, eller Lisa? 7. Jag tror ju...